Ponies. Vremo che c'è là. Våning 4. Det är jättefint moderniserat. Då kan vi hitta treplanet igen då. Det är ombyggt från hydraulisk till traction. Någon slags MRL traction tror jag. Inte ekodisk. Den 70-talskorgen är väldigt, väldigt vacker. Så det här plan 3 och plan 4. Jag kan trycka där också. Då kommer våning 0. Snabbt det gick. Ska vara sista. Det funkar. Där borta, den trappan där. Jag har filmat den, så den filmar vi inte. Den är vacker.